hit. Det är inte illa. Redan på. Så drog vi fulla hus på Kina-varietén med Carl Gerhard, Frank Sinatra och sådana bilder. Han ställde till med ganska mycket. Ja, du började faktiskt bland annat som imitatör. Snälla, kan du inte imitera någon som vi alla känner till? Ring, klocka, ring i bistra nyårsnatten mot markens. Det mot rymdens nyårsskin och markens snö. Jan Malmsjö! Anders Svart! Kan du inte imitera någonting som vi alla känner igen? Kan du läsa någonting som vi alla förknippar med dig? På tal om imitationer, ja. Jag har hört den här resan lite grann sista tiden. Men på små kullar i solen ligger några lustiga hus. Där får Bartho och hans vänner. Farvor har öppnat rökfri krog på Höga berg. Alla djuren är där för att ta sig en jävel. Jag sitter krus och sorg och tar en out of work. Katten Jansson sippar på en jägerman. Åh, vad det är skönt att krogen är rökt i, säger Bartho. Och tar sig en stor krock. Ja, det blir skönt en sol, säger Bartho. Och häller upp med åtta ben. Gå! Känns! En kall vind drar in genom krogen. Det är din skutt som kommer att ta sin dagliga whisky.